Alltså vi står alltid på exakt samma ställe när vi är här. Men Sebbe glömde svänga av i rondellen. Eller han körde inte. Han körde rakt fram i rondellen istället. Så vi kom in från ett annat håll. Och så skulle vi hitta en parkeringsplats på ett annat ställe. Men alltså här är sjukt mycket folk. Men här är alltid plats. Oavsett när. Så vi hamnade ändå där vi alltid parkerar. Men nu så ska vi ska gå till Subway och äta där. Och sen så ska vi faktiskt gå in på Pandora Outlet innan vi går in på GKs. Det ser ut bra inne. Så precis här vid ingången, så där ligger Pandora Outlet. Vi ska in och kolla om de har billigt garn. De har så här Scrub Mommy och Scrub Daddy. Jag älskar de här för de är skitbra. Så vi ska ha två Scrub Mommy. Varför Scrub Mommy? För att den har två olika sidor. Den här är lite mer så här räfflad. Så den är lättare att städa med. Okej, och Scrub Daddy. Ja, det ser ut som det är att den bara har en. Jag bara en. Så jag tar vi gillar Mommy mer. De har pink stuff här. Jag köpte en sån här förra gången jag var här. Och den är skitbra, så den ska jag ha. Jag vet inte om jag ska ha en sån här multipurpose cleaner och testa. Vi kör en sån. Här är för övrigt jättemycket folk. Nu ska vi kolla kläder. Vi är på träningsavdelningen. Så vi har hittat lite shorts och tröja till Sebbe. De har massa så här Lego. Plus att de har de här blomgrejerna. Så jag tog en sån. Så där är trädet. Där är den där buketten. Och sen den buketten. Jag vet att de har haft orkidén. Den ville jag ha. Men den är slut. Så här är garnavdelningen. Och alltså det här var ändå bra priser liksom. Det här är en sån här stor. 18 kronor. Tänk en stickad tröja i den här färgen. Här är också lite mindre. De kostar 10. Som den här var jättefin. Och sen är här lite mer här. Och där är i 100% bomull. Här också. Sen så var här lite mer här på sidan också. Så ändå bra utbud. Ett tips är att köpa så här vaniljpulver och bakpulver i såna här påsar som man bara kan fylla på sina burkar hemma. Ättikan var faktiskt billig, så två såna. Vi ska ha kanel. Då lite curry. Här har vi dagens vagn. Ja, dagens fot. Vår vagn av grejer. Nu är vi helt färdiga. Vi plockar på oss lite matgrejer. Mat. Ja, godis då. De har faktiskt lite kul. Ja, 17 nötfulla. Ja, det är viktigt. De här ska vi bara slänga här i kassan. För de vill vi inte ha med oss hem. Men jag ska visa er mer noga sen när vi kommer hem igen. Det blir en haul. En haul med Sebbe. Nej. En tröj om haul. Nej, jag sätter mig vid datorn när jag kommer hem. Jag vill ha en tröj om haul. Nej, det blir ingen tröj om. Sebbe bara så här, har vi glömt att svänga av? Och så ser vi snart i Landskrona. Så vi har ju glömt att svänga av och kört förbi Helsingborg.
Så nu måste vi, nu ska vi svänga av. Så ska vi köra småvägar tillbaka. Spännande. Där är Ven. Vi får åka dit och cykla någon gång. Ja. Vi kom hem långt om länge. Så nu ska jag visa er allting som vi köpte. Och vi köpte så här grejer som vi behöver. Saker som vi behöver fylla på med. Och sen lite andra roliga grejer som vi också visste att vi vill ha. Vi har kvittot här. Vi handlade för 3682 kronor. Så den här första påsen så är det mest typ så här städgrejer och typ hygiengrejer. En WC-rent grejs. Universal rengöring. Vår sån här är alldeles strax slut. Två stycken grönsåpa. Jag försökte också så här filma lite inne på GKs bara så att ni kunde se typ vad som finns, hur utbudet ser ut lite. Men alltså det var så sjukt mycket folk där. Alltså sjukt mycket folk. Det var länge sedan jag var där och det var så mycket folk. Så det var lite svårt att så här filma, komma åt så att man liksom så här såg allting. Vi var heller inte på alla avdelningar. Och vi kollade liksom inte särskilt noga på typ damavdelningen och sånt här. För att alltså vi orkar bara inte, det var så mycket folk. Så vi sket i det. Men jag försökte i alla fall filma så mycket som möjligt. Och sen så, det känns också lite så här konstigt att springa runt och filma folk som är och handlar. Jag köpte såna här refills till klädroller. Det behövs i vårt hushåll för vi har väldigt håriga katter. Vi passade på att köpa typ 6 eller 8 såna här avfallspåsar. Där är 30. Nej, det är 20 stycken. De här brukar vi alltid använda. Jag köpte två såna här Scrub Mummy. Alltså de här är så bra. Jag köpte en sån här bok med pink stuff. Även det här bästa någonsin. Alltså det här är så bra. Och så hade de även den här pink stuff multipurpose cleaner. Aldrig testat. Så den ska jag också testa ut. Men det känns som typ alla deras som produkter är bra. Två stycken diskmedel. Krumme. Diskmedel. Av 3 deodoranter till mig. Jag tänker att jag kan spara kvittot. Och om det är någon som undrar pris på någonting. Så ska jag försöka hålla koll på kvittot. Så att jag kan svara på det i kommentarerna. I så fall om det är någon som jättegärna vill ha reda på något pris. Jag köpte shampoo och balsam från Barnängen. Jag har faktiskt varit intresserad länge av att testa den här serien. Det här är glans. Alltså jag måste lukta och se vad det är. Det luktar faktiskt skitgott. Det var så här blommor på framsidan. Så jag tänkte att det kommer säkert lukta för jävla äckligt. Men det luktar gott. Jag har ändå hört bra om det här shampoo och balsamet. Så jag ser fram emot att testa. Och sen så köpte vi även det här från L'Oreal. Det här har jag ju använt nu. Det är alldeles strax slut. Men jag tyckte det var skitbra, det har funkat jättebra för mitt hår. Så jag tänkte, varför inte köpa det igen? Så, shampoo och balsam. Vi köpte även två såna här shampoo från Garnier. Det här är ju Sebbes favoritshampoo, så det är till honom. Jag köpte den här inpackningen från L'Oreal. Även den här har jag tyckt om mycket. Min är slut. De hade även den här från Garnier som jag tycker om, den här bananinpackningen. Men alltså jag tycker inte om att så här mixa dofter. Så om jag använder shampoo och balsam från den här serien vill jag gärna ha inpackningen från den serien också. Så att det inte så här luktar tusen saker i mitt hår. Två stycken torrshampoo från Batiste. Det står att den knappt är parfumerad. Så det är ganska nice. För att jag kan tycka att många av de här torrshamporna luktar så himla mycket. Och jag är inte så här jätteglad för parfumerade produkter. Den här, alltså den här var ju så här skitpopulär för några år sedan. Alla använde den här Ossi 3 minuter mirakelinpackningen. Och jag kommer ihåg att jag tyckte om den här jättemycket. Och den luktar så jävla gott. Så jag tog en sån här och tänkte att jag ska testa och se om jag fortfarande kommer tycka om den. Rocklödder. En påse färdig. Ska vi ta den här? Det här är typ lite klädpåse. De hade ju den här så här, vad heter den? Botanical Collection från Lego. Och
som jag sa innan i vloggen så vill jag väldigt gärna ha orkidén. Alltså jag tycker den är så himla fin. Men den var slutsåld. Så jag tog den här istället. Och det här ska faktiskt bli min födelsedagspresent. Så jag ska glömma bort att den här har blivit köpt. Och så ska Sebbe ge den till mig om en månad liksom när jag fyller år. Den var billigare på GK än vad den är på Legos hemsida. Men alltså den här, alltså den är så fin den här också. Jag tycker den här är finare än orkidén. Men jag fick ju rosorna hos Sebbe på Alla hjärtans dag. Så jag ville typ så här ha orkidén för att den liksom står i en egen kruka. För att det inte skulle bli så här samma. Men jag tycker den här är finare. Alltså blommorna är finare och sånt. Jag får införskaffa mig orkidén senare. Sen så, oj. Sen köpte vi en till Lego-sak. Så här, avatar. Det är till Sebbes syster. Laddsladd, alltså min laddsladd har varit sönder skitlänge nu. Jag har typ en sån här likadan. Den är köpt på Gekos för några år sedan. Och så har den gått sönder och så har jag fått använda den här lilla som kommer med när man kör på mobilen. Och det är så störigt för att jag har alltid mobilen när jag ska somna. Titta på YouTube och sånt här när jag somnar. Och då har jag ju mobilen i sängen. Och då kan jag bara ligga på den ena sidan. Och jag tycker om att byta sida. Så jag, ja, det har inte varit kul med den där korta sladden. Nu kommer jag kunna titta på mobilen. På båda mina sidor. Jag hittar ju garn. Och jag har ju ett nyfunnet intresse. Jag har börjat virka. Och med de här garnerna som jag köpte. Tänker jag att jag ska virka en tröja. Och jag tyckte de här färgerna liksom. De var så fina tillsammans. Och garnet, det här, det är 100 gram. Och det här är akryl, 100% akryl. Men det var väldigt lent och så här, inte alls stickigt. Så att det kommer passa väldigt bra till en tröja. Så jag köpte 2 i den här färgen. Vi har 2 i den här färgen. 2 i denna färgen. Och sen 2 i den här jättefina rosa färgen. Och sen även till virkningen så köpte jag bara så här nålar så att jag kan så här markera ut där jag typ ska ha halsen och sånt här så att jag vet vad jag ska fortsätta att virka och sånt. Vi har lite strumpor till Sebbe, kalsonger till Sebbe, strumpor till mig. Jag tror aldrig jag har köpt den här sorten innan på GKs utan jag brukar alltid köpa dem som har så här typ ett så här puma tecken på sig. Men alltså de är ganska dålig kvalitet. Så jag köpte de här Basic U istället. Jag hittade världens mysigaste pyjamas. Så den här rosa tröjan. Så här stor, härlig. Jättemjukt material. Och sen så var det så här korta shorts. Som typ ser ut som kalsonger. Där var även långa byxor. Men jag valde korta shorts. För att vi går ändå mot varmare väder. Och då är det, det kommer vara lite varmt i sommar att springa runt med liksom långbyxor. Så jag tog faktiskt de här shortsen. Men alltså jättehärligt material. Vi köpte en skjorta till Sebbe i 100% linne. Så här snygg i sommar. Sen så köpte vi även en så här stickad, lite tunnare tröja till Sebbe. Vi köpte 2 par såna här svarta träningsshorts till Sebbe. Och 2 såna här svarta träningströjor. Ännu en påse avklarad. Här har vi mer lite så här typ snacks. Chips. 2 stycken förpackningar med linsbågar. Det här var sour cream and onion. Och det här var bara cheddar. Jag ska sätta ner den här på golvet. Den är jättetung. En sån här kläderhulle till refilsen. Vi köpte 2 förpackningar med vanilinsocker. Och 2 förpackningar med bakpulver. Det här är sådana standardgrejer. Det här köper jag varenda gång jag är där. Sen så köpte vi en del kryddor. 2 stycken kanel. 1 curry. Och 3 stycken lökpulver. 2 förpackningar med fröer. Jag letade efter fröer till kattgräs. För att det vill jag ha. Att de är slut. Men de hade faktiskt inte. Så jag köpte persilja och salladslök. 3 stycken förpackningar med bakplåtspapper. Choklad. Alltså de här var väldigt mycket billigare på Grekos. De kostar
17 kronor tror jag. Och det är Marabou, sån här premium 70% mörk choklad. 4 sådana. Även de här Lindt Excellence. 2 sådana. Och sen 4 stycken Marabou. Några förpackningar med tändstickor. De här sålde de ut. De här snöbollarna. Jag tyckte inte de var särskilt goda faktiskt. Men så gillar de. 2 stycken i-kaffe. De kostar 16 kronor. Så det är typ 3-4 kronor billigare än på Maxi. Och sist men inte minst. 2 stycken flaskor med etika. Det var allt som vi köpte idag. Alltså det är typ ingenting här som var ett spontant köp. Alltså allt här hade vi tänkt. För att vi skrev även upp att vi skulle köpa liksom så här lite snacks och så. Om vi hittar någonting till bra pris. Eftersom vi kom hem så sent för att vi glömde svänga av. Och glömde bort var vi bor. Så han det blev ganska mörkt. Så jag fick så här bygga upp med studielampan. Och tända den här hemska jävla byggbelysningen. Så nu behöver jag plocka undan allt det här. Jag köpte ju det här skåpet för ett litet tag sedan. Och det ekar ganska tomt än så länge. Men här i tänker jag att jag ska ha de här grejerna här. Som är typ lite så här hygiensaker. Sen i det här skåpet här. Har vi våra städgrejer. Och här är ganska oorganiserat just nu. Och ganska tunt. För att typ allting har tagit slut. Alltså jag vill typ tvätta pyjamasen nu. Så att jag kan använda den typ på direkten. För övrigt så var det så sjukt många fina och sköna pyjamas. Alltså så här jättehärligt tyg. Så här jättemjuka. Hade jag varit lite galen hade jag köpt alla. Men så många pyjamas behöver jag inte. Jag ska ta och lägga dem här i tvätten så jag kan tvätta dem innan jag använder dem. Jag tvättar inte färgglada grejer så jätteofta för att vi har inte så jättemycket färgglada kläder. Jag tänker att det faktiskt får vara allt för vloggen idag. Prenumerera jättegärna på min kanal. Ni alla får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!